Den här apan hade jag träffat förut. Jag kände henne väl. Det var Sally. Så förfärlig ut. Mager och eländig. Sist jag såg henne var hon så lycklig. Hur hade hon hamnat här? Allt som glimmar ger bananer, Sally. Kom närmare gott folk, Magic Silvio and his dancing gorilla, the amazing Sally är här!